Game & Watch. Fuck, I think no. What's 50 elite? Just draw. A, allt igen. Oh, shit. Oh, man. Kan jag ha haft det? Ska jag såga? Yeah. B. Ska du ta i där? Nej. Nej. Sticka. Come on Andreas. Come on man. Nej. Vad ska du göra? Three now. Du kunde handicap va? Det är jätte special. Random. Ja. Full quarrel. Let's go! We see the shish. Sen med fötter i här. Ja, korta väck. Nej, det största parkera fötterna som jag tror. Okej. Åh nej! Come on man! Det är en luftköra. Ja. Ja. Fuck Jesper. Jag ska fucking fötta väck på det. Ja, det är såna. Fucker. Oj, jag hör sig. Första var det. Kom den i här. Det är därför börjar. Oj! Det är det tidigt. Jag ska se fucking lägga upp det här, ja? Det här är inte bara det. Oj, nej! What the fuck? Det var inte så mycket. Ja, Ja, hur rakte det? Rakte det inte? Jag är bäst för mig. Nej, rakte det väl? Ska jag lägga mig? Fuck! Kunde jag stå där? Who let me grow up? I can't adult. Who let me grow up? I can't adult. Haka där, shit-rotlära. Åh! Haka där, shit-rotlära. Ja. Nej! Nej, kasta shot då. Åh, det är för det. mer. Haka där, shit-rotlära. Jag spelar en trailer vet jag, kom till han. Nej! Åh, helvete där, shit-rotlära. Där är jag 90. Där är det. Där är det. Och jävlar där. Come on, someone! Ja. Nej! Ja, det är väl mycket. Ja, där är det shit. Fuck, det kunde stöpa mig. Oj! Haka där, shit-rotlära. Esper, not cool. Ja, det är det bästa. Jävlar, det här är shit. Woo! Väck. Woo! Vad klart det är. Du släpper skillnad, va? Ja, Du släpper skillnad. kan jag snacka om? Skillnad. Står jag på bordet Det är idag? för ett mer. Vad är det? Stäcka. Vad är det? Ja, Ja, säkert det är Vad kostar det? Störst. Okej, så. Tack för att jag får ett med spel. Nej, glöm att du tänker köpa. Come on, someone. Haka där, shit. Vi ska köra, vi ska se. Oj, mycket eller väg. Det kostar ju allt. Tors upp er som gör det shit. Ja, Det var slut. I am a little ball Oj, of death. där. Tänk vad är det? Not shit, bro. Not shit. Ja, jag spelar ni upp det då. Det är så snäll, du känner det. Där, range. Lite witting. Suk smash me as the thing. Kom så Levi! Kom så Levi! Nej, smash it.
Jag vet Kan alltså. du bli sån där? Ja, hej, du är stolt nu. Här är jävla släkt ut. Ja! Hade karma Esper. Hade karma. Det ska inte spela Mega Man idag. Han bara shooter. Jag tog med en backtrack. Han kan inte något annat. Ja, det är nej, men må ju han börja ta. Jag tror inte att det blir ut. Ja. Alltså helt plötsligt nej. Kan det nästan stå det? Han tänker bra. Han tycker. Ja, han tänker stå bra. Okej, han som vinner han för handicap. Okej, det är okej med mig. Det är för bra då. Vad är det väl hinna för? Jag skulle bli bra när eller? I'm happy with Rob. Det får bli NES nu då. I'm happy with Rob. Andreas, come on man, come on. Jag säger att det är så. Bra. Yeah. Ska jag lägga? Here Rob Abana. Ja, det är fitting. Boxering för botter. Ja, det är... Quick. Ja, man kan köra. Ja. Så börjar lunchen. Ja, Andreas, han där. Au! Fuck. Det är något jävla snäll. Bam! Vad ska Det är första tiden att den där. Oj! Jag rör inte Rob. What? No. Oh, bra. Bam! Jesus, I think you know. The fuck? Oj! That shit there. Nej, det är så ont av mig. Sticka ut sådana paus och gas! Stäcka nu! De kände att det kommer ont va? Wait, at the commissioner is very young, eller? Fuck a banan! Yeah, take it there, Andreas. Fucking ninja. Aha, vad jag lunchen. Stanslå. Är det reflekter smutsen där? What the fuck man? Här kan han gå. Vi kör en reflekter. Det är snöslå. Reflekter. Fuck My god, du stickar bara spammar runt Andreas. De kände att jag är just som landar sig toa. Sen där. Vad gör det? Kan ge 9 trycks känns ner. Spinna er. Hey. Come on man! No! Nej, skoj. Woo! Nej! Nej! Aj, det är inte tyst där. Nej, jävlar. Vad är det? Fattar du det? Fasta. Aj, det är redan Andreas. Är du inte det? Ah, Andreas. Aj, det är så ursäkta.
Oj, du slog mig. Rackar på stämman. Jag gör drack lika här. Ja, let's play, mate. Ja, det är. Vet att du är uppe. Ja. Fuck det. Jag kan inte veta med. Jag får först sortera här. Jag vet att det är. Nej, hur kom du göra där? Fucking Simon. Du kan säga vad shit tack du. Fuck, what the fuck, vad han? Hur rack det? Tills han inte kastar mig runt. Nej, det är inte snurr dem. Vad är Simon? Byron och Jet samma. Oj! Det är ju läckert. Det ser ut som en lejon. Ja. Åh, vad är Ja, det? effekter. Då är det intro-köpet. Jag ser efter. Jävla nas, Jag minns spelet av intro-köpet. Jag inte. Ja, okej. Jag vill sponge till med 3D. Jag döjer Simon, ja? Eller Andreas eller? Ja, då är det med. Jag är ute där med. Ja. Nej, drabbar snyggt. Köra dig Du igen. kanske du kör start Andreas. Ja, köra dig igen. Jag lägger ju bastun. Ja. Jag låter tillbaka. Kirby. Simon. Baby the driving med me. Vad är det då? Howdy! Säg han så. Vad säger han? Me. Säger Simon här. Go rather. Vad spännande. Pokémon. Så jag har alltid spelat. Du kan inte bara jag vet inte just nu. Ser du med? Nej! Det är vi i morse. Ja. Just det är superirriterande. Det är right. Oh. Fuck. Nej, det är verkligen sådär. Ja, vi går hem och skotsare. Wow. Nej! Räcker det där? Jag ser det spanon. Ja, jag kan inte det här helt. Okej. Bannex nu. Jag kan inte göra något. Jag kan aldrig så Oj, det där! Aj! Aj! Ja, god. Stätche! Aj! Spann cool det då. Alltså det är så falskt! Det är så Aj! falskt! Nej! Oj! Nej! Hoppa! Jag vet inte hur man grippte det. Fan, den där. Du Kanske checkar. att det är typ... Ja, det kan jag. Eller nog kan jag slå för den i halsen äkta typkraft när jag checkar generellt. Vad är det? High score. Det kan inte Oh, snap! Sticka Ja, det är gott. Ja, jag tror vi döjer med det. Ja.
Mystička. Evačka. Fan, to je dobré. Oj! Ne, ty je. Náko. Oj! Nej! Ah, det var snor... Ah, come on. Jeg kunne slet Ash. Det er den visste det. Ja, jeg kunne slet Ash. Levi døye, du stikker meg. Jeg skal tappe den, jeg skal bruke meg popcorn. Og jeg slutter seg 4. Ja, fuck you så. Wow, wow! Wow! Oj! Bra, den bregar. Nej, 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 nej! Du er vegar, jeg har det godt. Det är cool, men... Fuck han lämnar på det. Jag kan inte bara öppna upp där på det. Du måste bära nu med benen. Nej! Ja, det går jag inte. Så, nu är det som är kväll över. Jeg sier kun slente, for faen bregar. Kan det bli? Jag har inte... Alltså, det här får bli nationellt. Jag är bara dum. Ja, du flickar så jävla. Det är en mega advantage här alltså. Mara? Nej, det är Ja. det är en mega. Oh yeah. Jeg vil på en jobb annet. Den kom med det. Det här var time. Så det här där. Alright. Jag tror jag. Dansa samma mest. Ja. Det är så han ska det. Shit, verkligen. Vad du skulle få bo. Sen, you know. Whatever. Yoshi. This one goes out to my homeboy. Oh my god, jag vill pröva Villager nu. That's fair. Det är inte jag. Vad ska man bli? Attacka. Ja, exakt this shit. Black Hunter. Det kan du ska tänka nu Japan. Ba. Han är inte Smashville eller. Wow! Vet han? Han får du bra. Top. Smashville! Nej, Smashville. han är legit. Cool. Han lockar en. Kör på den. Middleweight. Fuck you. Yeah, fighter. Oh, the lock! Is it equal for room? Ah, då jag broke där. God. Is it that? That shit. Sumo? Oh, it shoots a base and I love it. Du tar inte ens Sumo? Ja, jag vet inte vad jag gör där, men det blir att ta på bara. Ow! Ow! Vad är det fläkt där, ja? Shit, det Sumo, fuck you! Ta hans! Fuck you! Nej. Jag vart händer någon gång. Det är så dejligt. Skulle vi säga att jag trädde där? Alltså, det är ett spel orealistiskt. Oh my god, du får grind där. Ja, är det bara slå man? Nej. Nej! Oj, kom inte! Nej. Jag tar kryddan, det är bra. Nej, Jag tänker nästan kryddan. om det är så bra. No! Oh! Det är så mycket som kan det! Ta på dem right! Nej. Ja, det är så. Han går på right! Det är inte bra. Ah! Nej, den där jävla right. Jag ska göra
En Simon som Ja. snurrar. Eller Andreas. Ja. Aj, det är inte. Ja. Aj. Det är det. Aj. Alla kommer fram igen. Jag freaking hatar. Boom! Gott att Max. Aj! Ja. Aj, det fick så super då. Nej, min bägare. Döjes. Är det? Nej, vi kan Ni skulle bara inte träna. Utan du hade inte Fy, jag var bara inte rökt. Tack. Oj, oj, oj! Vad är det där? Ja, Simon. Bara ballerina mördas. Det är inte folk. Tänk om det typ. Fucking gott där, ja. Ja. Det är inte värt så iligt nu. Jag tror inte på det. Det är bara en. Så träffar vi film. Jag tror det är bättre för dig. Kan trappa. Ja.